bestämt jag blir skjuten imorgon när klockan slår tre. Här sitter jag hållande truten och tänker en smula på det. Precis klockan tre ska det knalla, för sen ska plutonen ha mat att ändra på maten åt alla. Är en dyrbar och stor apparat, men 14:30 de sätter in middagen i fångens arrest och bjuder en på cigaretter och biffstek och brännvin och präst. Då sätter jag mig väl och äter och njuter med utmärkt aptit av biffstek och färska potäter och av fängelsets dyraste sprit. En kvart före tre har jag rapat och dragit ett välförtjänt bloss, och prästen har stått där och gapat om himlen och sådant förstås. Då reser jag på mig och bockar för fängelsets direktör och för männen i fältgråa rockar som väntar mig där utanför. Sen traskar vi nedåt till muren där bassarna redan väl står. Så dör jag, och om jag har turen, av den förstaste kulan jag får. Sålunda har jag blivit straffad och ökat det dödsdömdas mängd. Ja, världen är konstigt beskaffad, hur känns det om tro att bli hängd?